Välkomna hit till seminariet Kulturarv i skolan och till det här seminariet som ska handla om samarbete. Och med oss så har vi Stina Flink ifrån Upplandsmuseet och Niklas Malmsjö ifrån nu ska vi se, Stadsarkivet i Uppsala. Och sen har vi Anna Larsdotter från Länsmuseet Gävleborg. Och sen har vi Anders Wesslén ifrån, nu ska jag säga, Arkiv Gävleborg heter det. Så det är våra gäster idag. Och jag ska inte prata mer, utan jag kommer göra så här att först lämnar jag ordet till dig, Anna. Och så Ja. får du prata om ert samarbete. Och sen så bollar vi över till Stina. Kanske lite Anders också. Och sen blir det frågestund. Yes. Anna Larsdotter heter jag då och jobbar som arkivarie på Länsmuseet Gävleborg. Och jag tänkte berätta lite om samarbetet med arkiv och kulturinstitutioner här i länet. Jag kan väl först säga att inom Gävleborg så har vi en uppdragsöverenskommelse som vi tecknar mot regionen då, där vi skriver vad vi ska göra. Och det här gör ju vi gemensamt med Arkiv Gävleborg och Hälsinglands museum då, att man har att man berättar att man ska samarbeta med varandra och så vidare. Så att i och med samverkansmodellen så tillsattes olika utredningar här i länet och maxarbeten kallade vi det. Museum, arkiv i X län. Och det jag ska presentera här är delvis ett resultat av det. Det är en lärarhandledning som Hälsinglands museum, Arkiv Gävleborg och Länsmuseet Gävleborg tog fram. Så jag ska dela min skärm så ni får se. Som sagt, tre institutioner men ett material. Och det här materialet handlar om tre konflikter som har ägt rum i Gävleborgs län och hur de förändrade historien. Och man har riktat in sig emot Skolverkets kunskapskrav för årskurs 7-9. Och metoden är väl egentligen att man har använt medierapportering för att skolelever då ska kunna källkritiskt granska vad de olika källorna har sagt om de här händelserna. Och det är tre händelser som sagt, och jag tänkte presentera dem lite kort bara. Det är dels Ljusnekonflikten som ägde rum sommaren 1905. Och då var det ungdomsklubben där som planerade en invigningsfest för sin nya fana. Men de fick inte hålla till på brukets område utan fick vara på en plats som heter Fejan som inte låg på brukets mark. Hur som helst, lång historia kort. Man blev lite sur på brukspatronen där och en journalist med namn Fabian Månsson hjälpte till att skriva ett telegram där man då skrev att bruksherren där hade hindrat den här fackliga klubben från att egentligen ära konungen. Man ville ha en fest för konungen men fick inte hålla till på brukets mark och det ledde till en konflikt som egentligen ledde till att väldigt många fick sparken så småningom. En annan konflikt var i Mackmyra 1905, där så Mackmyra ligger utanför Gävle här och disponenten hotade med uppsägning av bostadskontrakt och arbete på bruket efter att man bildade en fackförening.
Och hot, om ni inte gick ur fackföreningen så kommer jag vräka er. Och det gjorde man mycket riktigt och det här fick stor uppmärksamhet i Sverige. Och det kom att gälla egentligen då föreningsrätten, att om arbetsgivaren har rätt att vägra sina arbetare att organisera sig. Och då får eleverna granska och värdera rapporteringen här. Hur har en tidning med en viss politisk riktning rapporterat om det och hur har en annan tidning rapporterat om det? Den tredje konflikten är i Sandarne utanför Söderhamn 1932. Och det är ju egentligen ett år efter Ådalen. Men samma sak sker, att man ska sänka lönerna ganska drastiskt. Arbetarna organiserar sig. Polisen försöker skingra arbeten genom att skjuta in i folkmassan. Ingen dör, men flera skadas. Och då får man granska polisrapporter och medierapportering. Och sen då kan man som lärare tillsammans med den här handledningen som man har egentligen en PDF man kan ladda ner från våra hemsidor, så kan man också boka en visning på antingen här på Länsmuseet eller på Arkiv i Gävleborg eller på Hälsinglands museum då. Och jag tänkte visa här en bild från Länsmuseet. Det här är från våra basutställningar. Och där till vänster i bild är ju den här fanan som står i en monter. Man byggde alltså en utställning utifrån det här materialet man tog fram till och med. Och det man ser där i bakgrunden, det här fotot, det är när arbetarna träffades här, platsen som heter Fejam. Och man har, ja, så att det här lilla torget, eller hur man ska säga då, det är meningen att man ska, eller vi tar emot skolklasser här och diskuterar de här frågorna om källkritik bland annat och de här händelserna. Och går man, ja här, det här är ju faktiskt Anders Wesslén då från Arkiv Gävleborg som står hos oss faktiskt och berättar om det här för en grupp arkivkollegor när vi träffades förut. Och jag tog med bilden för att ge ett perspektiv hur stort fotot är. Man får möta de här människorna faktiskt öga mot öga på bilden. Och går man till arkivet så kan man få en visning där i arkivet. Man förklarar vad är ett arkiv, vilket många ungdomar faktiskt inte förstår, att det är originalhandlingar och att det är bara den handlingen som finns med den här informationen. Och så kan man dessutom få se protokoll ifrån den här fackföreningen i Mackmyra bland annat, där man då skriver ord för ord vad det är som hände, eller dag för dag vad som hände och vilka människor som gjorde vad och så vidare. Så full rapportering inifrån, så kan man ju jämföra det med nyhetsrapporteringen. En liten utvärdering av det här materialet har Sofia och jag diskuterat då, att det finns ju utvecklingsmöjligheter med det, för bitvis så är det väldigt texttungt som ni ser här. Det är både klipp ur ja, men, nyhetsrapportering, men även då ganska djupt och ingående hur man kan jobba emot eleverna, vilka frågor man ska ställa. Och vi tror att man skulle kunna utveckla en enklare översikt för att lärare snabbare ska kunna ta sig till det här dokumentet. För det vi ser är att lärarna, precis som många andra, har ju mindre tid och utrymmen och att förbereda sina lektioner. De ja, behöver ha det så lätt som möjligt egentligen för att kunna tillgodogöra sig det vi har tagit fram då. En annan sak som Sofia då på Arkiv Gävleborg har upptäckt är ju att eleverna nu jämfört med längre tillbaks
alltså inte så långt tillbaka, kanske 10 år, har svårare att läsa handstilen. Att de har svårare att hantera böcker, liksom hur kommer jag fram till den informationen jag söker i den här boken? Man är så van med att söka på, ja, man googlar någonting eller man söker digitalt, men hur ser ett register ut i en bok, liksom? Det är inte helt självklart för alla. Och sen så en annan utmaning faktiskt är ju att färre elever nu har en relation till svensk historia kanske, för att ens föräldrar är inte födda i Sverige. Så pratar man om någonting lokalt här i Gävle så har man inte samma koppling att, ja men jo, men det har jag hört att farmor brukade göra eller var med om och sådana saker. Så att man skulle kunna utveckla liksom metoderna eller ämnena eller upplägget lite grann i det här. Men den källkritiska ingången är ju högst aktuell, verkligen. Sen så tänkte jag bara kort nämna att vi också har en världsarvspedagog hos oss på Länsmuseet. Och det är en tjänst, en 100% tjänst som delas med Hälsinglands museum, där de försöker egentligen få lärarna att ta med eleverna ut till världsarven eller lära sig mer om världsarven. Och metoden för det har egentligen blivit att ragga upp lärarna, skapa en grupp, höra exakt vad lärarna behöver för att de ska kunna använda det materialet som vi tar fram då. För problemen är ju att många har inte pengar, ekonomi, att ens resa till världsarven trots att de inte ligger alls långt ifrån skolorna. Så tillsammans då försöker de komma på, tillsammans med lärarna, lösningar på hur kan man få elever att förstå vad världsarvet egentligen består av. Om vi inte besöker det på plats, kanske kan man hitta alternativa platser som är fullt jämförbara och prata om saker sådär, kombinerat med lektioner i klassrummet. Men det har blivit minskad rörlighet och en försvårad ingång egentligen till lärarna. Förut var det betydligt mer öppet att man kunde ta direkt kontakt med e-postadresser på hemsidan och så där. Nu så man mejlar mer till en rektor och man vet inte om man når fram. Så en metod har också varit att använda kommunernas kultursamordnare som har ett större kontaktnät och att man skapar kontakt med dem helt enkelt så att man kan nå ut. För det är ju det, man måste ju skapa någon form av relation med dem man försöker nå också. Ja, det var en kort dragning om hur vi har jobbat tillsammans här. Tack så hemskt mycket, Anna. Jag har flera saker som jag skulle vilja kommentera, men jag håller mig lite, för vi släpper in Stina och Niklas, så kommer vi tillbaka till er om en liten stund. Så Stina, jag vet inte, Niklas är det kanske som ska presentera. Varsågod. Stämmer. Vi ska se om ni ser presentationen här nu. Jättekul att vara med här. Jag heter Niklas Malmsjö och jobbar som arkivarie på Uppsala stadsarkiv. Och jag och Stina ska ju berätta idag om hur Upplandsmuseet och Uppsala stadsarkiv har samarbetat kring ett pedagogiskt program helt enkelt. Och jag är ansvarig för den arkivpedagogiska verksamheten hos skolan på Uppsala stadsarkiv. Och jag tar fram och genomför workshops från förskolor till gymnasiet. Och jag har jobbat med arkivpedagogiken för 20 år nu och sett hur det har utvecklats helt enkelt.
Och innan jag började på Stadsarkivet så arbetade jag på många år inom Science Center-världen. Och ett Science Center kan man kalla, ja, det är en typ av publika vetenskapscentra kan man säga. Och där jobbar man ju mycket med workshops och praktiska övningar som man involverar flera sinnen i lärmiljön, så kallad hands-on-pedagogik. Och det här är någonting som jag har försökt att ta med mig när jag utvecklar arkivpedagogiska program. Så Stina, vill du berätta lite om din bakgrund då? Här ser ni mig. Tyckte det var roligt att vi har nästan samma gest på de här bilderna. Jag träffar här en högstadiegrupp men har precis som Niklas pedagogik från förskolan till pensionärer egentligen. Jag jobbar på Länsmuseet så att vi är ju en regional organisation och Stadsarkivet är ju en kommunal organisation. Det kan vi komma tillbaka till också vad gäller just samarbeten och möjligheter eller eventuella hinder kanske. Men jag har jobbat på Länsmuseet i 15 år. Vi har jobbat en hel del med kulturmiljöpedagogik och sen då med pedagogiska program i våra utställningar eller runt om. Vi åker ut också till skolor eftersom vi har ett regionalt uppdrag med då föremål i våra samlingar, foton i våra samlingar eller arkivmaterial också. Men du kan klicka vidare så kan vi komma in på det så här, hur det kom sig att vi jobbade med det här. Här ser ni några bilder från vårt gemensamma program då, som heter Bakom försvunna fasader. Berättelser kring kvarteret Sankt Per och ni ser en bild från 60-talet på ena gatan som ramar in kvarteret Sankt Per och sen så är det en ritning på samma hus, samma byggnad som har anor bak i medeltid och som finns kvar än idag. Och under till så ser ni tre olika grupper av elever som jobbar med vårt program ute i miljön. Om du klickar vidare så kan jag dra hur det kom sig då. Det här var en av frågorna som Charlotte ställde. Hur hittar ni varann? Och det var ju faktiskt så att jag utvecklade det här programmet ihop med Niklas, tidigare chef Sara och en kollega till Niklas, Erik. Jag och Sara stötte på varandra i Östersund och insåg att vi båda två var från samma ställe och hade nära till varandra och var intresserade av samma saker och började prata där på den här konferensen för kulturarvspedagogik. Och vi ville båda två utifrån våra olika som utgångspunkter, arkiv och museum, få lärare att se oss som resurser att använda i undervisningen. Arkivet hade då, innan Niklas, inte jobbat särskilt mycket med pedagogik och var ju väldigt intresserad av att få dit flera skolor. De hade några, liksom, då och då kom det gymnasiegrupper som tittade på, ville lära sig vad ett arkiv var. Men sen, nu ville vi nå en helt annan målgrupp. Vi ville fortsätta jobba med kulturmiljöpedagogik och ha staden som läromedel, men då lägga till arkivpedagogiken. Så. Och då hade vi kommit överens om att vi ville börja jobba tillsammans, men vad skulle vi liksom jobba med? Vi visste att vi ville börja på arkivet eftersom många skolor har varit på museerna och vet vad vi är för någonting, men man vet inte vad arkivet är. Och då satte det en geografisk utgångspunkt. Så där. Om vi ska starta där så behöver vi hålla oss någorlunda i närheten. Så därför behövde vi hitta material som gick att använda som låg geografiskt nära och vi behövde hitta tillräckligt mycket material som var användbart och som handlar om en plats liksom ganska koncentrerat. Sen hade vi förstås utgångspunkt läroplanen att hitta material som är intressant och relevant för lärarna och där så i de här då, i de yngre åldrarna så finns det både inom samhällskunskap och historia och geografi att man ska jobba med skolans närmiljö. Man ska titta på barn och vuxnas livsvillkor, undersöka verkligheten. Inom geografi jobba med kartor, historiska källor och inom svenskan att jobba med muntlig presentation. Så det tog vi också med oss. Och ni ser där att
Vår målgrupp från början var mellanstadiet, det var 4 och 4 till 6. Sen ändrade vi det, vi justerade det, för vi märkte att det funkade. Det var tillräckligt enkelt för att kunna funka för treorna, och sexorna blev lite för spattiga och speedade när de kom ut i stadsmiljön. Det var för mycket annat som lockade deras uppmärksamhet, så att vi valde att liksom dra ner målgruppen lite. Vi ville att de skulle kunna komma och jobba i helklass. Det var en av förutsättningarna. Och att vi hade då tre olika moment. Först besök, start på arkivet, rama in det, stadsvandring för att ta oss dit vi skulle och sen jobba i grupp. Nu ska ni få se några bilder då på hur det såg ut. Som du fortsätter. Så här är vi på arkivet. Det var ju dels för att de skulle få se vad det var för någonting, men också då för att kunna få se några handlingar i original. För sen när vi gav oss ut på stan, då tog vi förstås med oss kopior och lämnade originalen kvar på arkivet. Stadsvandring, dels för att ta oss dit vi skulle, men också för att öva lite på det här att om man ser sig omkring i stan så kan man få ledtrådar till historien. Så spana in gatuskyltar, den här Sankt Persgallerian, det är ju nu bara ett modernt köpcentrum, men har ju fått namnet då från kvarteret till exempel. Och det de tittar på, snart ska ni få se, det är en bild som ser ut så här, och det är alltså baksidan kan man väl säga av kvarteret. Så att det här är ett exempel bara på material som vi har tittat på. Och det vi gjorde var att dela in det i grupper, olika uppdrag, så att sex olika grupper ungefär med den här typen av material. Och just den här lådan handlar då om barnarbete hos guldsmeden. De fick ett antal frågor där de ska lista ut svaren då utifrån det arkivmaterial som vi har försett dem med i lådan. De kan behöva gå runt och titta i stan nu för att liksom hitta spår också. Det är mer för en del grupper och mindre för andra grupper. Men här är ett exempel då på hur det kan se ut som de jobbar med. Till en början så kunde det vara just det här, lite förvirrat, lite bekymrat. Och vi lät det helt enkelt vara så i några minuter, för ganska snart så kunde de ändå komma igång. Så att vi hade någon slags tillit till att eleverna faktiskt kunde börja lösa det om vi bara uppmuntrade dem och trodde på deras förmåga att jobba med arkivmaterialet. Så att vi har gått runt till de här grupperna och försökt checka hur det har gått och försökt pusha dem lite. Jag har tagit hjälp av lärarna att göra det, men ibland har vi fått bromsa lärare som nästan har tagit över för att de inte riktigt litar på att eleverna faktiskt kan komma igång och göra det själva. Och till vänster så ser ni ett hörn av det här huset, och den gruppen där, de har fått ett uppdrag som heter Mät med hela kroppen, och de ska alltså mäta upp det här huset med hjälp av kroppsmått en då meterskala på en ritning. Och så får de värdera och motivera om de tycker att kroppsmått är bättre än liksom, centimeter och meter eller tvärtom. Ja. Och sen då avslutande momentet, att redovisa, att helt enkelt berätta för de andra vad de har gjort för någonting. För alla har ju jobbat med olika saker, och det här blir också ett moment att få då öva sig på att faktiskt redovisa eller berätta. Och där har vi funkat som någon slags redovisningscoach. En del grupper har ju haft lättare för att man kanske testat i skolan redan, och andra har det varit ganska svårt. Och då har jag kunnat stå där och bredvid och hjälpa till att hålla i bilder, men också leda dem genom att ställa frågor så att jag får den gruppen att berätta för sina klasskamrater. Ja, var du klar där, Stina? Ja, och här ser ni Ja. då, vi står här med jag står där i långt hår och hjälper gruppen. Ja, men när jag började på Stadsarkivet så då var ju den här workshopen redan framtagen. Och det är ju alltid speciellt att börja jobba med workshops som man inte själv varit med och tagit fram. Men jag gillar ju den här idén och vad jag såg. Och jag kände igen mycket också av det som jag tyckte var bra med hands-on-pedagogik från Science Center-världen. Så några exempel i den här övningen, det är ju när
som du var inne på Stina, att eleverna de mäter ju omkretsen på det gamla huset med hjälp av sina armar i famnar helt enkelt. Man tittar på gamla kartor och bilder över kvarteret och de kan se och känna och ta på det här huset direkt framför sig. Så det blir ju en direkt feedback helt enkelt. Och i en övning så får eleverna lukta på kryddor som en gång odlades vid ett apotek som fanns i det här kvarteret. Så det, ja, jag tyckte det var jättebra. Just det här att eleverna arbetar med foton och dokument från arkivet och Upplandsmuseet bidrar med kunskap om stadens fysiska byggnader och lämningar, som Sankt Bergskyrkan där exempelvis. Det gör ju att eleverna får se en större bild av just var man hämtar information någonstans. Att information finns i olika källor, på olika platser och i olika form. Då kommer vi lite in på det jag menar är en av minnesinstitutionernas arkiv, bibliotek, museer, alltså de viktigaste, en av våra viktigaste uppgifter i dagens informationssamhälle. Det är ju faktiskt att alla vi tillsammans bidrar till en ökad informationskunnighet i samhället. Och det här kan vi göra på ett unikt sätt. Vi kan ge en förståelse för att information, som jag sa, finns på olika platser i olika form. Hur man söker och värderar information, källkritiken som tidigare talare var inne på här. Men också det här hur kunskap blir till. Och det här är någonting som lyfts fram av både UNESCO och i läroplanerna. I skolan så pratar man ju mycket om medie- och informationskunnighet. Men vi kan ju träna många av de här färdigheterna på ett alldeles unikt sätt. Och det ska vi ha med oss. Så genom att samarbeta så kan vi på ett bättre sätt svara upp mot dagens behov från medborgare, skola och samhälle. Vi kompletterar varandra och stärker vår roll och funktion i informationssamhället. Så ja, gärna mer samarbete mellan arkiv och museer. Det var det jag hade. Ja, nästa. Får jag en till, va? Vi funderar också lite på, men vad var det som funkade då och vad har vi för tips om andra vill göra liknande? Så bara sätt igång och så kan man justera efterhand. Vi justerade till exempel vår målgrupp när vi märkte att men det funkar inte så bra för sexorna. Vi drar ner det lite grann. Jag gjorde sen liksom på samma upplägg efter den här modellen så gjorde jag ett samarbete med landstingsarkivet i Enköping. Men där var det materialet så pass avancerat så att där behövde vi hålla det till åk 4 till 6 och där var vi inte heller på samma sätt i en stadsmiljö med mycket annat som lockade, utan vi gick och arbetade med kulturmiljön på gamla landstinget eller på sjukhusområdet och där fanns det inte lika mycket att bli distraherad av, så då funkade det. Så att just det här att vara flexibel och testa sig fram. Så, men det vi märkte i det samarbetet var att vi behövde jobba mycket mera med pedagogisk samsyn och det hade vi bara råkat ha mellan oss på Stadsarkivet och på Upplandsmuseet och inte reflekterat så mycket över. Men när vi skulle jobba med landstingsarkivet så insåg vi att de var mera ovana vid att jobba pedagogiskt, så att vi behövde jobba ihop oss där. Så att det är ett annat tips, att ta inte för givet att ni tänker lika, utan kolla av det och ni kan behöva lägga lite tid på det, tänker jag. Och sen bara i förhållande till skolan att se till att synliggöra då de som är inblandade och att se till att vi har material från alla institutioner. Jag blev väldigt pepp på hur man jobbat i Gävleborg där med då tre museer och att man kan få en visning på varje ställe. Det känns exklusivt och läckert. Så det var vi i Uppsala. Tusen tack till er i Uppsala, säger vi då.